Hallå på er allihopa. Välkomna till lugnet som råder här på Skillnadens handelsträdgård i Kalvsvik. Det är fredag kväll innan en lördag som egentligen är en söndag. Det är ju allhelgona. Och idag vill folk hålla sig hemma. Och då, därför är det ganska lugnt här på handelsträdgården och mina kollegor har redan kilat hem. Men jag är kvar och håller ställningarna till klockan 6. Och idag så har jag en bukett som jag har gjort. Det är en beställning till en kund som finns en bit härifrån och vill skicka blommor med ett litet bud till en vän i kroken här som fyller år. Så jag har satt ihop en stor bukett med, det är blandat som finns här på handelsträdgården. Plus två typer av blommor som jag hade kvar sedan kyrkans beställningar. Och det är den här lilla rispen. Den är köpt och sen hade jag en ros kvar. Och så här är det ju nu när vi kommer in i november. För nu är det november att nu är det svårt att få till blommor till stora saker från den egna odlingen. Så vi kan fortfarande göra ganska små buketter och vissa stora också. Men utbudet är lite begränsat. Vi har ju mycket fin prydnadskål och sen har vi har fortfarande mycket krysantemum. Titta. Och krysantemum är en växt som man kan skörda när den är helt i knopp. Och som sedan slår ut när den står till och med svalt eller kallt inomhus. Och därmed kan man helt enkelt skörda när den är i knopp. Och förvara i många veckor inomhus och fortfarande ha färska blommor. Så det är en jättefin resurs. Vi gör ju en serie här nu då. Vi hoppas att den serien ska hålla på länge. Och det är en utmaning som vi har gett oss själva här på handelsträdgården. Eller möjligen jag har gett oss. Och den utmaningen är att försöka göra en bukett med blommor. Under hela året, varje vecka. Så vi ställer en liten fråga och så försöker vi besvara den genom att göra blommor. Och frågan är helt enkelt, går det att ringa till handelsträdgården och beställa en bukett med blommor? Första veckan i november. Och det är kolsvart ute så jag har ingen lust att gå ut utan tänker använda det som finns här inne. Och som då är våra egna blommor på ett eller annat sätt. Och ska sätta ihop en bukett. Så får vi se nu när jag går på jakt om det blir en stor eller en liten bukett. Men ni är varmt välkomna att följa med och se hur det hela går. Thank you.
har hunnit att passera några timmar sedan buketten gjordes. Det är lördag morgonen efter och jag är här på Handelsträdgården i första hand för att jag ska leverera en annan bukett blommor till ett födelsedagsbarn. Men då tänkte jag, nu går jag och hämtar den här buketten och ställer den på stenmuren så ni får se hur den ser ut i dagsljus. För allting ser ju mycket trevligare ut i dagsljus när det inte är just lysrör i ett annars mörkt utrymme. Och det som är roligt att få visa är ju att den här buketten absolut inte behöver skämmas för sig fastän det är nu nästan mitten av november. Början av november fortfarande. Men det går att skaka ihop från våra odlingar en himla massa och det är jätteroligt att få visa vad som går att göra med svenska blommor om man bara har lite experimentlust och lite kunskap också. Och växtmaterial såklart. Så att köpa blommor nu i november behöver inte innebära att man traskar iväg och köper importerade blommor. Man kan skapa med det som finns utanför dörren. I delar av landet i alla fall. Och vi odlar ju här i zon 3 i Småland. Och att ge bort blommor behöver ju faktiskt inte heller innebära att man köper blommor. Man kan ju gå ut och plocka kvistar och grönt, till exempel från städsegröna växter. Och lite blommor där det finns eller komplettera med köpta blommor och sen sätta ihop någonting som helt eller delvis innehåller material som kommer från den egna odlingen. Jag tycker det är jätteinspirerande. Och nu ska jag gå och ge den här buketten till någon som jag tycker om och leverera en annan bukett till ett födelsedagsbarn i närheten. Varmt tack för att ni tittar på våra videor från Handelsträdgården och Skillnadens. Jag heter som sagt Sara Bäckmo och vill du komma i kontakt med oss för att beställa blommor eller annat så nås vi på e-postadress hej@skillnadens.se.